använder 1 miljard plastpåsar om året. Och cirka 90% av dessa plastpåsar används bara en gång innan många av dem hamnar i naturen. I dagens samhälle konsumerar vi alldeles mycket plast som leder till miljöfaror. Plasten hamnar i hav och sjöar som leder till försämrad miljö. Vi tycker det är bra att affärer tar betalt för sina plastpåsar. Men för att få bukt på konsumtionen av plastpåsar så behövs ett attraktivt alternativ till plast. Och det är där vi Pekopacks kommer in. Vi hoppas att Coop blir den första butiken i Sverige som helt plockar bort sina plastpåsar och ersätter dem med Pekobags. Så här fungerar det. Häng med. Hallå. Vår idé är att designa snygga tygpåsar i återvunnen polyester som vi sedan ska sälja i olika matbutiker. Genom en streckkod tillsammans med ett poängsystem tar kunderna med sig sin tygpåse och får därmed extra medlemspoäng. Så har jag den här påsen också. Under en längre period har vi jobbat med FNs globala mål. På handelslektionerna brainstormade vi i olika grupper för att komma på innovationer som skulle bidra till en hållbar utveckling. Vi riktade in oss på målen 12, 13 och 14. Vi fick inspiration av Frankrike som idag inte konsumerar plastpåsar överhuvudtaget utan använder sig av tygpåsar istället. Vi vill att Sverige ska göra detsamma och med vår streckkod tror vi att detta kan bli möjligt eftersom att streckkoden uppmuntrar konsumenten till återanvändning. Oh, Pekobags! Skrota plasten! Tyg på lasten!